Jag vill minnas att det var på det sättet att vi skulle göra en väldigt svår tagning. Vi skulle göra en panorering i rasande fart i 90 graders vinkel. Och det där klarade Sven utan vidare. Och så frågade jag Sven, ja, klarade du det där nu då? Och så sa Sven, ja då, sa Sven, men jag skulle kunna göra det mycket bättre. Och då kände jag det att där var det stadigt. Det var en hand att hålla i. Det var någon som man kunde göra till sin kompis. Och det var nog väldigt mycket på det sättet att Sven och jag såg lika, vi tänkte lika, vi hade en gemensam känsla för ljuset. Och därför, om det här med, vi hade samma, så att säga, moraliska grundprinciper angående kamerainställningar och sånt där. Så vi behövde inte prata så hemskt mycket med varandra. Jag menar, jag kunde säga till Sven att du, där tycker jag det ska komma in en solstrimma. Och sen, utan att man behövde säga någonting mer, så var solstrimman där. Man kunde ju bli väldigt uppskärrad av Ingmar. Ingmar, där var man beroende av hans humör, av hans stämning. Om han mådde bra eller dåligt. Men med Sven var det alltid att man skulle göra ett arbete tillsammans. Och där måste man lita på varandra. Man måste alltså kunna vila i varandra på något sätt. Och så Sven blev på det sättet en tröst och en någon som man kunde gå till för att återställa balansen. Jag vet att jag gick i början när jag filmade så, där, så gick jag titta i en spegel lite grann. Och så retade Sven mig ganska mycket för att jag blundade med en gång, tittade så för att se att jag hade så ful näsa, tyckte jag. Och blev det ljus på nästippen så blev det en sån näsa. Jag upptäckte ganska raskt att det behövde jag aldrig göra med Sven. Han var oerhört noga. Han är nog en av de mest noggranna fotografer. Många gånger så tycker jag det känns som många fotografer, de spar på ljuset och använder det på gubbarna sen. Kvinnor är inte så, liksom, det tycker de inte är så noga. Sådär. Men Sven har alltid haft en väldig ömhet, en väldig kärlek, omtänksamhet om kvinnliga skådespelare. Jag brukar säga det att den stora och märkvärdiga uppfinningen, kinematografin, det är ju att kinematografin har erövrat människansiktet. Alltså det är den rörliga bilden av människansiktet. Och maskineriet, alltså instrumentet, kameran och filmen, det är så fint att minsta skiftning. Till och med om jag sitter här och skådespelaren är där borta. Och jag ser alltså att han, skådespelaren, de spelar där. Och så står kameran här. Och sedan så, jo, det är bra. Och sen när jag ser dagstagningarna så ser jag att kameran har sett mycket mer än vad jag har sett. Alltså det är ett otroligt instrument.
att registrera den människosjälen, hur den avspeglar sig i människans ansikte. Och det där hade Sven en djup intuitiv känsla för människoansiktena.